Melina Gustafsson heter jag och är 18 år gammal och kommer från Våxtorp. Jag går på Kristine Heds gymnasiet i Halmstad och valde transport där för att jag alltid tyckte att fordon har varit väldigt kul och jag ville göra det praktiskt på gymnasiet. Det jag är mest taggad på i år är praktiken och lite släphantering. Och det jag ser som tuffast är PKB:n framförallt. Och på fritiden så umgås jag mycket med familj och vänner och spenderar även tid på ett solutspann. Tack för mig!